6221, att hyra cykel x timmar kostar i kronor där i är lika med. Där har vi i är lika med. 50 är därmed 30x. Det betyder den här att du ska betala 50 som startavgift. Och sen 30 kronor per timme betyder det. Mm. Så svarar vi på frågorna. Gör en värdetabell. Så har vi x och i. Kan göra om vi hyr det för en timme, två timmar, tre timmar. Kan vi göra. Rita grafen för hand. Okej. Okay. Det kan vi väl göra. Okej. Okay. Då har vi, när vi hyr med en timme så har vi 50, och därmed 30 multiplicerar med 1 så har vi 50 plus 30, det är 80. Tar vi med 2 timmar, då får vi 110. 50 plus 60, och sen 50 plus 30. Multiplicerar med 3 så har vi 140. Okej. Okay. Så om vi tar grafen till exempel på den. För hand skulle vi göra. Kan vi väl göra. Så har vi en timme. 2 timmar. 3 timmar ser vi där. Och här är det. Kanske vi kan ta 20. 40. 60, 80, 100. Och sen har vi 120, 140. Det räcker. Ja, 160 om ni vill också. Okej, okay, en timme är det. Vi börjar det egentligen ju. Fast har vi 50. Sen 30. Kronor till. Och sen 30 kronor till 110. Så 100 kronor till 140. Så. Okej, ska vi titta. Om vi kan hitta svaret på C. Svaret på C. Avläs i grafen hur många timmar du kan hyra en cykel för 200 kronor. Och vi har inte gjort det. Här har vi, om vi fortsätter, där. Och det här är, vi fortsätter, 180, 200. Ja, ah, hur många timmar är det? 4. Och sen nästa, 5. 5 timmar.